Incitamentsprogram och belöningar är ju väldigt högaktuellt och någonting som väldigt många bolag tittar på att införa eller har på olika sätt redan. Och det som är viktigt att ha med sig för att sätta det här lite i perspektiv, det är ju vad vi faktiskt har att göra med för kostnadsbas helt enkelt. Redan idag så är ju humankapitalet står för ungefär hälften av ett företags kostnader. Och vi ser att den här siffran ökar. Det pågår just nu en utredning om skatteregler i incitamentsprogram här i Sverige. Och en problemställning för utredningen är ju givetvis skiljelinjerna mellan ett program som beskattas som inkomst och kapital och ett program som ska beskattas som inkomst och tjänst. Och utredningen tittar en hel del internationellt. Hur gör andra länder? Vilka skatteregler har de? Skulle det kunna vara en variant att väva in i vårt svenska system? Jag skulle vilja beskriva vårt nya program TAC, vårt lojalitetsprogram TAC, som ett program som tar sitt avstamp i vår långsiktiga relation med de anställda. Att stötta våra anställda i livet efter det aktiva yrkeslivet. Att vi sätter av pengar till pension, sparande för tiden efter arbetet. Redan innan vi började arbetet med TAC så hade vi en långsiktig ambitionsnivå att vi ville ha ett totalt kompensationspaket med baslön, short term incentive och long term incentive. Och vi fokuserade väldigt mycket på det långsiktiga när vi började jobba med TAC. TAC-programmet har ju varit igång i snart 2 år och mottagandet har varit oerhört positivt från våra medarbetare. Jag tror det var en överraskningseffekt med storleken naturligtvis på beloppet men också sättet som vi har gjort det på och mottagandet har varit över all förväntan. Vi har haft väldigt stor hjälp av olika typer av externa konsulter, inte minst från PwC har vi haft en enorm support på olika specialistområden där vi inte kan ha den kompetensen i så många länder. Så det har varit en oerhört stor hjälp och en viktig faktor för att nå framgång med det här programmet. TAC-programmet är ju väldigt mycket designat för att passa in och stödja vår värdegrund, vår långsiktiga relation, likhet för alla, att beloppet är detsamma för alla, att det verkligen främjar att jobba tillsammans på alla sätt. Vad drivs då människor av? Ja, vi vet ganska mycket från när vi har frågat ledare och unga talanger om att pengar faktiskt inte är allt. Och det är kanske en ganska självklart fundament men viktigt att ha med sig när man skapar ett belöningsprogram. Framförallt de här långsiktiga, där det gäller att vara realistisk och tydlig med hur mycket en rörlig ersättning faktiskt kan variera över tid. Väldigt många av våra kunder frågar ju förstås oss hur ska vi göra, hur ska vi bygga ett bra belöningsprogram. Och är det någonting som vi ser som en viktig framgångsfaktor, det är att bygga det här på en solid grund. Många tenderar att liksom bara känna efter lite i luften, vad är det för typ av program vi skulle vilja ha på plats. Men faktum är att de som lyckas göra det här till en framgångsfaktor som verkligen stödjer det beteende och den prestation man vill ha i företagen. De baserar det här på väldigt stor kunskap om sina anställda. Inom IKEA så har vi ett IT-landskap och ett datalandskap som gör det möjligt för oss att arbeta med data på ett väldigt effektivt sätt. Och det gör vi idag och vi har en liten avdelning som jobbar med HR Analytics. Inte bara för att rapportera och titta på historiken utan också för att försöka korrelera och titta på förutspå vilka typer av beteenden, vilka typer av sammansättningar som fungerar bäst. Tittar man på de olika strukturer som finns av belöningsprogram idag så är det egentligen bara enkelt att konstatera något som man också ser när man tittar på IKEAs program att en lösning är inte universell och går inte att applicera rakt av i olika företag.